Här är en kvinna och jag minns det så väl. Hon skriver i direktsändningen, hon skriver: be för min son som har en dysfunktionalitet. Han har ett diskbrock som gör att han knappt kan gå och har jätteproblem. Han jobbar in i en tung industri och är sjukskriven på grund av detta. Han kan inte göra så mycket. Och då skriver den här mamman: vi bad i direktsändning, vi kände den helige andes manifestation. Han var inte närvarande, han smsade med sin mamma. Pojken bor i Oslo, mamman bor i Sverige. Och så upplever han, fast han inte ser sändningen som jag upplever det, så upplever han den helige andes nåd och kraft i Oslo. Och så skriver mamman: Gud helade min son Viktor från Oslo förra söndagen. Han mår finfint. Han går normalt med benen, kan böja ryggen normalt. Han har inte ont, ska till fysioterapeuten imorgon. Spännande vad han säger. Tack för vad du gör. Sen kommer ytterligare ett meddelande. Nyheten om min son Viktor i Oslo, som blev helad i sitt diskbrock. Hur många vet att diskbrock är problematiskt? Jobbar 50% denna veckan och 100% förhoppningsvis sen. Har varit hos kiropraktiken idag. Han bedömde att han är så gott som frisk. Viktor har ett tungt industrijobb som kräver styrka i kroppen. Det är ett mirakel. Detta skulle inte gå så här fort enligt kiropraktorn när Viktor blev dålig. Tack Jesus. Så, men det är inte slut där. Vänta med applåden till Jesus här. Kommer ett litet meddelande till. Är du glad för meddelanden på din smartphone? Min son Viktor började jobba heltid i morgon. Halleluja. Vet du vad det här är? Det här är Guds goda vilja. Att ge av sin nåd genom den helige ande som blev oss given för snart 2000 år sedan. Det vi nyss firade, pingsten. Vilket gäller idag, denna söndag förmiddag, att få bli uppfylld av den helige ande. Och så som Jesus, göra hans gärningar. Hur många vet att evangelierna är fulla av hans nådegärningar? Hans nåd, som Guds nåd som pulserade genom Jesus. Och många människor fick uppleva helande, upprättelse, syndernas förlåtelse, emotionella helanden. Och det här livet har han för dig och mig idag. Idag skulle jag vilja att du bara gör mig en tjänst. Att fast vi står framför en tröskel allihopa och vi kanske inte har erfarenheten. Vi kanske ser någonting i ordet som inte har klivit in igen. Vi ser många olika människor som lider runt omkring oss. Vi har sorgeämnen. Vi har saker och ting i där vi inte förstår varför inte Gud har gjort dittan eller han har gjort dattan. Ska vi lämna allt det den här morgonen och bara kliva över och fullt bli övertagen av att han vill röra vid dig och mig. Och han vill röra vid människor i vår omgivning genom dig och mig.